Ett nytt år och givetvis en ny säsong av Studio Oddset, och då blir det dags för världskuppen att stanna till i Lahti. Så därför hälsar vi Karl Kvicklund och Erik Östlund varmt välkomna. Tackar. Tack. Mår ni bra? Väldigt bra. Mycket. Härligt. Du Karl, du har ju kört i Lahti några gånger. Har du några bra minnen från just den banan? Ja, men det skulle jag nog säga. Men jag har framförallt ett minne som kommer upp så här spontant, att när Petter Northug vann med en halv minut så åkte han i kapp 2 minuter på mig det året. Och jag blev så fascinerad över hur han... Jag blev själv förvånad över att jag kunde hänga på han uppför. Men sen stack han på platten. Och det är en liten ögonöppnare hur man kan lägga upp sina lopp. Att man inte åker järnet uppför utan man trycker på rejält på flacken och utför. Ja, det var ett bra minne. Ja det var det. Och några år sedan du la av här, och hur har din kontakt nu med längdlandslaget? Nej, inte jättemycket. Det är väl framförallt kanske Kalle Halvarsson som står mig ganska nära, som jag håller nästan daglig kontakt med på något sätt. Men annars är det inte jättemycket mer än så. Jag följer med såklart allt som sker och gillar att analysera vissa saker som sker i spåret, men inte mer än så för tillfället. Vad snackar du och Kalle om då? Ja, allt ifrån privata saker till hur man kan ibland lägga upp ett lopp och vad vissa personer som är bäst gör bra och så vidare. Det är ju skiathlon och stafett som står på schemat, och stafett hade ju du stora framgångar i, Erik. Ett VM-guld 1987, vad minns du av det loppet? Ja, det var väl mycket glada minnen från det loppet. Det var en bra start för mig, min del. Jag tror jag ledde med kanske 11 sekunder när jag växlade till nästa åkare. Ja. Har du kontakt med några av dina stafettkompisar nu? Det var ju Gunde Svan, Thomas Wasper och Torgny Mogren. Ja, jag stöter väl på Gunde ibland och Wasper ibland och... Ja, även torg nu. Så att det är mera nu som man har lagt av, som vi har mera kontakt. Förr var det mest på läger och tävlingar. Så. Du är ute i spåren fortfarande en del. Tack vare jobbet, du driver en konferensanläggning med din fru Billan. Berätta om det. Ja, vi har en liten ö uppe i Hälsingland som heter Kungsholmen. Som Oscar den andre döpte 1873. Och där har vi lite konferenser och kalas och skidläger och skridskobanor och allt möjligt. Kul. Jag kan ju tänka mig att du och Billan träffades i spåret. Hur gick det till? Ja, det var det mördarbacken där medan mjölksyran spruta? Nej, det var nog mer på i Kiruna kanske som det tog riktigt fart. Ja. Någon gång på 80-talet. Men ni tog ju VM-guld under samma mästerskap, du och Billan. Hur speciellt var det? Jo, man är ju så inne i det här med tävlingen och man är ju i sin bubbla. Så att på den tiden så var det ju tävlingarna. Vi hade ju varsina tävlingar. Liksom, så att det var väl ingen stor grej just då. Det är väl kanske mer unikt idag när man tänker tillbaka. Så att fan, det var ju bara 2 dagar mellan gulderna. Ja. Liksom, så att... Men du, er son valde ju motorcross istället. Ja, jag var väl ganska övertygad och bilden att vi skulle hålla på med sport och längd, och han var lika övertygad. Redan när han var 2-3 år så började han. Så att... Hur går det för honom inom den sporten? Han har kört VM 5 år nu, och då kör man ju 20 tävlingar runt om i världen. Ja. Och nu gjorde han sin bästa VM-säsong, så att han slutar på en 11:e plats. Så att... Kul! Och nu kommer också bli åk av i premiären av Studio Oddsets nya veckans duell. Veckans duell är helt ny inför den här säsongen. Gästerna ska samarbeta för att skrapa ihop så många poäng som möjligt. Totalt ställs 6 bildfrågor som ska svaras på mindre än 90 sekunder. Det handlar om vem det är, dålig rubriken och vilket årtal. Svarar man rätt på en fråga har man chans till bonuspoäng genom att kasta en boll mot bollplanket här. Efter de 6 bildfrågorna kommer en bonusfråga som heter vad hände sen? Först ut är alltså vem där, och ni har bestämt att det är Karl som ska förklara för Erik vem som är på bilden utan att säga dennes namn. Ser spänd ut.
Ja, jag är lite nervös. Ja, härligt. Tävlingen börjar när jag startar klockan och ni kan ju säga pass för att spara lite tid. Mm. Är ni redo? Ja. Jag startar klockan nu. Hockeyspelare, det ser... Nej du, jag säger pass på den här. Säg pass, vi går vidare till... Landslagsåkare i längdskidor, vår bästa svensk just nu, nästan... Kalle Halvarsson. Yes. Rätt! Först 10 poäng rätt svar och så femman direkt. 15 poäng, det är ändå en bra start. Men jag visste inte vem. Var det en Skellefteå-spelare? Nej, Johan Garpelöv. Nej. Förbundskapten. Ja, nej, Tre Kronor. Tyvärr. Ja, hade vi nog inte 15 poäng, bra start. Tack. Jag hade inte kommit på det. Vad händer nu? Vad gör vi nu? Vad gör vi nu? Det är alltså 70 sekunder kvar på klockan, är det dags för den dolda rubriken. Ni får se två artiklar. Ska ni gissa vilket ord som gömmer sig bakom den svarta rutan? Är ni redo? Ja. Yeah. Jag startar klockan nu. Tordeski. Rätt! Ja, jag kastar. Okej, kör vi nästa. Nästa rubrik. Fingrar. Rätt! Ska jag kasta igen? Ja. Nej, den var... Nej. Ni fick alltså 2 rätt, så 20 poäng till. Vi är alltså uppe i 35 poäng. Men 2 missade bollkast. Ja, det var inte bra. Det var... Trodde på det, jag såg bollkänslan på första. Ja. Ni är alltså 50 sekunder kvar och momentet. Vilket årtal kommer nu? Och det går ut på att ni ska svara om händelsen var före eller efter ett specifikt årtal. Dagens årtal utgår från den här artikeln. Nämligen när jag själv meddelade min karriär var över och det var 2015. Frågan är alltså om nästa händelse kommer före eller efter 2015. Är ni redo? Ja. Okay. Jag startar klockan nu. Charlotte Kalla till OS-guld i skiathlon, var det före eller efter 2015? Det är 2018 så det är efter. Rätt! Och kasta. Ingen stress. Ingen övertramp. Shit. Kantboll. Nästa händelse. Tre Kronors senaste VM-guld på hemmaplan. Före eller efter 2015? Det var inte det 2013? Eller var det 14? Jag skulle säga att det är före. Före. Vi kör på före. Före. Rätt. Kasta. Kantboll igen. Shit. Ni var nafsa på kanten där båda två. Ja. Men 2 rätt, så att det är 20 poäng till. Ni är uppe i 55 poäng. Och ni leder ju. Ja, bra. Huvudsaken. Inför sista momentet. Med 55 poäng i bagaget går vi in i sista momentet som heter Vad hände sen? Vi kommer att spela upp en film. Och efter den har stannat så ska ni gissa vad som händer sen. Och ni får 3 alternativ. Men vi börjar med att kolla på filmen. Och här kommer den. Vad för tid på mig? Gör det under 25 sekunder, då blir du giftig i vinter. Tack. Take your positions. Get set. Go! Ja, spännande va? Hur satt trikon tycker ni? Såg bra ut. Ja. Alternativen ni har är nummer 1 ramlar efter start. Nummer 2 går i mål på 20 sekunder. Eller nummer 3 går i mål på över 25 sekunder. Ramlar. Ja, vi kör väl på den där i så fall. Mm. Ja. Ni tror inte på mig alltså? Nej. Okej, så ert svar är nummer 1, ramlar efter start. Ja. Vi kollar vad som händer helt enkelt. Jävlar, vad vass det är. Okej, du är skiss. Härligt jobbat! Ja, men det blir en rimor. Ja. Fast den räknas för mig. Jobba djupt här. Helvete, du har ju fel vall. Ja. Ja, precis. Glömde bort fel, att vi ska åka. Ja, ni trodde inte på mig. Nej. Rätt svar alltså går i mål på över 25 sekunder. Så att, tyvärr inga poäng till er. Men vilken start vi har. 55 poäng, känns det bra? Ja, faktiskt. Okej, ja. Ja, ni leder ju. Ja, någon boll mer skulle vi satt. Men
Vi får vara nöjd. Ja. Stort tack. Säsongspremiären av veckans duell är över. Vi får se hur det här kommer att stå sig i framtiden. För världskuppen i Lahtis får vi den svenska truppen se några namn som är med för första gången den här säsongen. Samtidigt som vi saknar åkare som Linn Svahn och Kalle Halvardsson. Vad beror det här på, frågar vi landslagschef Anders Byström. Ja, hej Fredrik. Vi har bestämt att några ska vara hemma den här gången och träna inför både hemmavärldskupper kommande veckor och så VM. Så då får några andra chansen och det är ju kul. Mm. Charlotte Kalla gör ju comeback efter att visa bra form i Östersund. Hon tog två raka segrar. Och hur har den här ofrivilliga covid-uppehållet påverkat hennes form? Ja, det är klart att det har varit en lång väg för henne tillbaka. Men vi var väldigt glada för det hon gjorde i Östersund. Det kändes som att hon är på rätt väg. Och nu får vi se vad det räcker till i helgen. Och hon är väldigt glad och taggad själv i alla fall. Mm. Vad känner hon över att vara tillbaka? Syns det något speciellt på henne? Ja, men det ser man i ögonen på henne. Hon vill verkligen tävla igen i världskuppen och ladda för VM också. Så att det här är en viktig helg för henne. Vad känner ni för Charlotte tillbaka i världskuppen? Nej, men jag tycker det är kul att se att hon är tillbaks. Som sagt, jag tror det är, man ska inte ha för stora förhoppningar på henne. Att man kanske som tänker att det är som den gamla Charlotte vi ser. Utan hon ska få komma tillbaka och komma in i den riktiga hetluften först. Så får vi som se hur långt det räcker nu och bara som komma in i det helt enkelt. Mm. Och på herrsidan så är Jens Burman tillbaka från skada. Är han helt frisk nu, Anders? Han är faktiskt det. Han har inte känt av ryggen någonting de sista träningspassen här den här veckan heller. Så att det ser positivt ut, men samma där som Carl säger så måste man ge även honom lite tid. Jag tror att vi kan inte förvänta oss att han ska vara uppe i topp 10 redan nu, utan är han det så är det jättepositivt, men vi måste ge honom tid också och komma tillbaka. Mm. Även på här sidan finns flera nya åkare som Fredrik Andersson, Johan Herbert och Jonas Eriksson. Vad känner du när jag säger de här namnen, Carl? Nej, men det är ju ett ganska obeprövat lag och ungt lag om man ändå får säga så. Mm. Så det är väl samma sak för dem, att de får ju komma ut och som känna på hetluften, och det är ju verkligen hetluften nu om när hela norska laget är tillbaka, så Bolsjono ska eventuellt också vara med, så att det är ju som, det är ju bara att försöka haka på och se och lära. Mm. Betyder den uttagningen att stafetten inte blir någon genrep inför VM? Nej, inte helt, det blir det ju inte. Men samtidigt får vi en chans att se några på sträckor här som blir intressanta. Vi har ett damlag som är väldigt bra där borta. Och herrarna som sagt, det blir ju en chans att slå sig in i ett eventuellt stafettlag här. Så jag tycker det är ändå positivt att vi får prova en stafett nu. Och Norge är ju tillbaka här nu i världskuppen. Ska det bli spännande att se Norge i spåret igen, eller har du bara fokus på ditt eget gäng? Nej, men det är jättekul att de är tillbaka. Jag har följt norska mästerskapen här i helgen också och det tävlas där idag också. Så det är klart att verkligen kul att de är tillbaka, och de har ju ganska många att välja på. Jag vet att Kläbo inte är med nu och ändå har de ett väldigt starkt lag. Så att, det blir kul att få möta dem äntligen. Mm. Erik, vad gör det för själva tävlingen att Norge är tillbaka nu här i världskuppen? Ja, men Norge ska ju vara med när det är längdåkning, så att, nu är det ju som det ska vara. Man kan säga det på riktigt nu. Nej, på riktigt. Ja. Men trots Norges comeback här, tycker du oddsen bör vara låga på att vi ser Ebba Andersson på pallen igen? Ja, det tycker jag absolut. Det är väl klart att Therese är stor favorit, men sen finns det ju några andra norsker som kommer in här också. Jag tror att amerikanskerna som har varit på höjd i sig för all med Italien sedan touren, de kommer nog också vara topptrimmade om de nu är med. Jag vet faktiskt inte det, men Ebba ska absolut ha en chans på pallen. Mm. Men du, stort lycka till, och sist men inte minst, ta hand om min gamla vapendragare Stefan Thomsson där, fystränare. Mannen som har kört roddmaskin till en lunginflammation. Jag ska göra det, tack. Ha det bra. Världskuppen i Lahti är extra intressant då vi får se två discipliner som vi inte ser varje vecka. Dessutom gör både det norska laget comeback och vår egen Charlotte Kalla. Om vi börjar med Norge här. Kommer åkarna lida av att inte tävlat på länge just i världskuppen, eller spelar det ingen roll? Det är såklart att det kanske är en liten extra spänning att köra i världskuppen om man tar ut sig kanske någon liten del till. Men de har tävlat så mycket på hemmaplan. De hade ju norska mästerskapen fram till igår
och norska kuppen innan det och säkert interna tävlingar i landslaget innan det. Så att de har tävlat för fullt, så att jag tror inte att det kommer sättas ner. Charlotte Kalla har ju vunnit OS-guld i skiathlon och gör nu comeback. Vad tror du, Karl, om hennes form? Jag tror att hon behöver få till lite mer race. Och jag tror att hon behöver som, ja, men bara som tävla och mentalt också komma in i tävlingsmode mer än vad hon har fått tillfälle tidigare. Så att jag tror att vi ska nog inte ha några pallförväntningar på henne. Men jag tror att i alla fall en topp 10. Men hur hårt kan en sån här covid-grej sätta sig på just en skidåkare? Nej, det är ju jätteindividuellt, det vet man ju aldrig. Och jag tror inte hon själv vet det heller, om jag som ska chansa och uttala mig om det. Men jag tror att eftersom det är lungor och sådär, och det är lungorna vi använder, så jag tror att det kan slå jättehårt. Det är bara att kolla på just Jugo, fick jag också corona i oktober, tror jag var. Och han är inte tillbaka i världscuplaget än. Han har tävlat hemma i Ryssland och vunnit några tävlingar, men jag tror att det kan slå jättehårt. Charlotte Kalla har 9 OS-medaljer, 13 VM-medaljer, 59 pallplatser i världskuppen med mera. Hur högt rankar du henne, Erik, i svensk skidhistoria? Ja, det är ju toppen, riktigt, verkligen. Det är nog kanske ingen som slår någon. Mm. Den svenska åkaren som du tror mest på, Karl, är ju Ebba Andersson. Mm. Tror hon på en pallplats eller kan hon rent rå på Johaug? Jag tror inte hon kommer rå på Johaug, men däremot är jag nästan övertygad om att pallen bör hon nå. Hon har verkat så stark senaste tiden, och med tanke på hur hon klättrade sista etappen också, det känns som att formen var som bättre och bättre och bättre ju längre touren gick. Så att jag tror definitivt pallen på Ebba. Mm. Vad ska man göra för att slå Johaug? Har du något tips? Har väldigt bra skidor, har en väldigt bra form och en bana som inte är ren klättring uppför. Ja. Då har hon chans. Enligt oddsen kommer det vara otroligt jämnt mellan Ebba Andersson och Jessica Diggins. Vem drar det längsta strået här? Och varför, Erik? Det är nog precis som oddset säger, de är ju jättejämn. Det fördelen med Jessica, det är väl att hon har en liten vassare spurt kanske, men kan Ebba lura de övriga och ligga lite mer på rulle? Jag saknar lite mer taktik. Kommer det gå bra? Du saknar lite taktik i dagens skidåkning? Ja, de är så jäkla duktiga, och svenskarna här och grabbarna och köra och vältränade. Men det skadar inte med lite räv, en räv bakom örat. Mm. Vad hade du för räv bakom örat när du åkte? Jag vet inte, men det satt nog några stycken. Ja, det är bra. Om vi går över till herrarna så tror du, Karl, att Jens Burman kommer göra bäst ifrån sig av svenskarna här. Mm. Och informationen från Ryssland är lite knapphändig, men vi tror att Alexander Bolsjunov kommer att starta. Mm. Om han inte gör det så kommer hans odds ändras till 1,0. Vi har ett head-to-head mellan just Burman och britten Andrew Musgrave. Mm. Vad tror vi om den head-to-head-spelet? Jag tror spontant på att Musgrave kommer göra väldigt bra ifrån sig. Han har haft en väldigt stark säsong hittills, så Burman är lite osäker. Han har varit hemma och han har haft allt från ryggproblem till vad jag tror är kanske någon sjukdomsdagar och liknande. Så att han är lite osäker. Mm. Och därav sätter jag då i så fall mitt tips eller mitt spel på Musgrave i så fall. Mm. Om vi kollar på oddsen på övriga samtliga åkare här. Erik, har du någon favorit när du får se de här oddsen? Iversen vet vi är en man mot man åkare. Mm. Han ligger på 10 gånger. Ja. Ser vi någon skräll, Karl? Nej, men jag tycker det är väldigt bra odds på Iversen. Han vann i norska mästerskapen, jag tror det var i förrgår, på just den här distansen. Kyröte tror jag kommer åka bra, men också Paul Golberg, 13 gånger pengarna, är väldigt bra. Ja, men ryssen Bolsjunov 1,76 och de andra på 10, det kan man ju snacka om favorit. Ja, verkligen. Jag vet inte om det ska vara någon däremellan, mellan 1,76 och 10. Men, nej, men han är favorit, så som han har åkt i toren så har han varit helt överlägsen. Och han ska ha de oddsen. Ja. Så på söndag är det dags för stafett. Och en som vet om man lyckas i just stafett är ju du, Erik. Så vi bett dig ge oss 3 enkla punkter. Och vi börjar med is i magen på första sträckan. Vad menar du med det? Lite grann som jag var inne på här med gemensamma starter, så ska man nog inte... Jag tror man ska ha en plan från början. Man ska ha en kille som kanske kan lägga upp en plan. Mm. Att
den här ska jag försöka hålla i första 7 kilometrarna och komma in. Då ser man vad man är i för form själv, vad de övriga är i för form, och lägger man upp en ny taktik när man har passerat 7 kilometer, för det är då loppet börjar. Mm. Och tips nummer 2 är ställ upp med de formstarkaste åkarna. Ja, i och för sig är det väl ett bra självklart tips, men om jag går tillbaka till våran tid på 80-talet så vi kunde slänga in Gunde på en tredje sträcka eller Vaspe på en andra. Eller, ja. Vi hade ju ett grymt bra läge där. Och det är tips nummer 3. Bra spurtare på sista sträckan. Och då kommer väl åter det här med lite taktik och spar så mycket krut man kan, och det är alltid bättre att lägga allt 100% på ett bra spurt än att ligga och släppa ut lite luft på vägen. Och där hade ni oftast Torgny Mogren på sista. Hur stark var han? Ja, Molle var ju en grönjäklig åkare när det gällde distanslopp. Men han hade även en vass spurt. Mm. Något som har slagit mig här när jag sitter och kollar på stafett på tv, det är ju alltså, finns det något trash talk under tiden man är ute där? Alltså det måste ju vara otroligt mycket taktik. Ja, jag brukar köra tvärtom. Jag brukar vara tyst medan de andra pratar. Jag tänkte alltid, ju mer de pratar, ju starkare blir jag. Så jag hade omvänt, kan man säga. Nej, jag vet att Sami Jaujärvi i VM-sprintstafetten i Lahti 2017 hade tydligen gått fram till Kläbo inför hans näst sista eller sista sträcka och sagt det, att ungefär som hörde publiken runt omkring, alla är här för mig och ingen är här för dig. Alltså någonting sånt hade han sagt. Så det är väl lite trash talk. Verkligen. Nej, vi får se helt enkelt vilket land som sitter inne med bästa recepten på söndag. Men jag tänker att vi kollar på, och vi börjar med damerna här. Vad känner ni när ni ser de här oddsen för stafetten damer? Låga odds, eller höga odds på Sverige. Det... Ja, är det spelbart där? Du ser 11 gånger pengarna. Ja, lasta på bra med stålar där. Det är bara lasta upp. Vad har du för känsla, Carl? Jag tror Sverige i alla fall kan hoppa upp mot USAs odds. Eller hoppa ner, säger man i så fall. Jag tror att USA inte har 4 riktigt så starka åkare för att vara på pallen. Mm. Jag tror i så fall Sverige kommer åka bättre än så. Så då vinner vi alltså Finland? Det tror jag. Du tror det? Ja. Norge är favoriter. Är det så för er båda? Ja, jag såg laget ganska nyligen och de har ett väldigt bra lag. Alltså de har i princip VM-laget och vi har ju inte VM-laget. Mm. Så att, nej, men de ska vara favoriter. Om vi kollar på oddsen över herrarnas stafett. Vem tror ni hamnar först av Sverige eller Schweiz i den här stafetten? Jag är ganska övertygad om att Norge tar det. Ja. Trots att Ryssland har så pass starka åkare och att de har Bolsjunov. Men det känns som att det kommer bli spurt på den här banan. Och då tror jag att Kläbo tar det i så fall. Om man kollar just head-to-head-spelet mellan Schweiz och Sverige, vad tror du, vem vinner där? Ja, eftersom vi har ett så pass ungt lag som vi skickar till Lahti, så tror jag att Schweiz har kanske lite starkare lag. De har några unga som har presterat väldigt bra i världskuppen både i fjol och i år hittills. Så att, ja, jag tror kanske att Schweiz blir lite vassare. Mm. Känner du, Erik? Sverige-Schweiz? Ja, vi kör på Karls. Ja. Tips där. Men Sverige som vinner hela stafetten, alltså som jag brukar säga, stafett är stafett. Allt kan hända. Jaha. Det känns lite negativt här. Ja, allt kan verkligen hända, men jag tror att det är så mycket kapacitet som skiljer de bästa lagen från vad Sveriges unga lag har. Mm. Så att det skulle jag nästan säga är osannolikt att man är med där. Ja, okej. Fler odds hittar ni på svenskaspel.se. Stort tack att ni kommer hit. Studioodset är naturligtvis tillbaka nästa vecka igen, och då med trav. Och med detta så säger vi tack och hej.